Och den skyltandesta löpar in mot målet och då är det nummer 104, Rosmarie Elman från IFK. Hon kommer då gå in på en strålande tredjeplats i kvinnor 40. Gjort ett bra lopp här idag. Kommer in någonstans på en 40-mil. Som slutar på denna kontrollmätta halvmaratonbana. På tredje plats i kvinnor 40, Rosmarie Elman från IFK. Det är Linus Bergsvatt. Ja, just det. Ja, det är...